Inslaget presenteras av Aros Måleri och Kids Brand Store. Mitt bästa VSK-minne är garanterat matchen mot Södertälje här på hemmaplan. Själva inramningen, själva matchens betydelse, men framförallt att vi stod här som segrare och vi höll oss kvar i division 1 och vi fick fira med supportrarna här bakom mig. På söndag är det en ny viktig match. Nu kan VSK gå upp i Superettan. Vad har du för tankar och känslor den här veckan? Jag är väldigt exalterad inför söndagens match. Vi kan inte tänka på vad motståndarna gör. Vi ska göra vårt jobb här på Solid Park Arena på söndag och jag hoppas att vi står här och firar tillsammans med supportrarna denna gången av en avancemang till Superettan istället för att hålla oss kvar. Då är vi där varje match, är vi med.